Hur ofta använder du generativ AI i ditt arbete? Studier visar att du kan öka din effekt och din kvalitet med 30-40%. Och det är målet med den här kursen, att du ska kunna använda generativ AI som en extra kraft i ditt arbete. Jag kommer ta dig på en AI-resa i flera steg. Du kommer få börja med att prova och lära grunderna i gratisverktyg som ChatGPT, lära dig prompta. Du kommer gå vidare och till ditt arbete och titta på de vanliga arbetsuppgifterna du har. Sammanfatta möten, skriva mejl, skriva rapporter, söka och så vidare. Och du kommer få lära dig mer om prompter då och mer om alla de verktyg som finns. Sen går vi vidare till det som är unikt för dig. Det kan vara rekrytering, marknadsföring, sälj. Och titta på de unika uppgifter du har. Och det här handlar väldigt mycket om arbetsvanor som du har. Om att utforska och att ifrågasätta och att experimentera. Och att själv hitta på nya möjligheter. Och det leder oss till sista steget. Där du också klarar av att bygga egna så kallade GPT-er. Eller på Microsofts språk, co-pilots. Med verktyg som gör svara på frågor eller automatisera olika uppgifter. Jag heter Johan Skoglöf och jag har jobbat många år med att hjälpa stora företag att införa ny teknik och att organisera lärandet. På senare tid så hjälper jag nu också medarbetare att bygga AI-förmåga.